anden, då vi lovade varandra evig kärlek, tror jag. Än kan jag känna det där, när jag i dig blev så kär. Det var en ljum sommarnatt vid havets strand. Du höll mig ömt i din famn, och våra känslor det brann. Och då du viskade till mig, jag älskar dig.